rohfisk. Naja, bitte fort bauen. Så står på långt hans bok. Var ju rädd. Jag tror fan han blev rädd. Han blev livrädd. Tömmer snälla dig. Ja. Det är du som bestämmer sånt nu. Det är fint. Får jag ryggen din och så får jag laxen till plaska. Går som en återkörd. Thank you.
Det var en handlag, handlag så. Så här. Så här. Full av lus. Okej. Brand new fish. Full av lus. Ja. Ja. Hej. We think you can have. Det är en handlax. Det är en hand. Ja. Ja, but we let it put in the water. So. Får du släppa den? Ja, of course I will let it go. Okej, okay. Då kan du långa gå. Det är så starkt det här.